tunnelbana station Slussen. Tisdag natt mot onsdag morgon, klockan är 12:30. Det är den 25 mars år 2020. Där är skylten, Slussen. Det är väldigt öde, det är bara jag som står här på den här perrongen. Vanligtvis när jag åker på nätterna sådär så brukar det vara kanske 30-40 personer. Nu är det coronavirustider, det är väl därför det är inga människor här. Mitt tåg kommer strax, ska till Vällingby. Och här håller man på och jobbar med sprängningsarbeten som det står här. Man håller på att bygga om Slussen. Och det här är perrongen, ska vi se, det här är mot Ropsten. Ja, där är en städare. Tåget är här om 2 minuter. Tunnelbanestation Slussen, Stockholm, Sverige. Året är 2020. Onsdag morgon den 25 mars. Nu ska vi se, nu kommer det sånt där. Nu kommer min T-bana. Klart slut.